Jag står här med Erik Rost som kom tre idag på VM-premiären. Hur känns det? Ja, det känns bra. Jag gjorde en bra insats, så jag är nöjd med min prestation. Det är väldigt kul att räcka till medalj. Ni fick en tuff start på stafetten, berätta. Ja, Josefin hade krångel med staven i starten. Jag vet inte om den gick av eller om de blev avtrampade på något sätt. Så hon kom lite efter där och då tror jag hon stressade upp sig lite, så det blev något misstag också. Så vi tappade lite direkt, men sen har vi åkt väldigt bra efter det. Och jag tror jämt där kanske tagit in lite till och med. Så det var bra att vi kunde komma igen och göra bra lopp. Ja, och ett brons som sagt. Känns det skönt att få en medalj så här direkt i starten? Ja, det är alltid skönt att ta medalj där. Så det är kul att det kommer direkt. Kan du berätta lite grann om hur det var ute i terrängen? Det var ganska svår bana, har jag förstått. Ja, det var trixigt, mycket spår. Och spåren är trixiga också, så man har inte så mycket tid att läsa kartan. Man måste se hur man, vart man ska ha skidorna också. Så det gör att det blir svårt och då blir det misstag och då dras det isär. Därför var det lite mer utspritt idag än vad det var på EM. Ja, och hur känns det nu inför fortsättningen? Ja, det känns bra. Jag tycker jag kom in i det bra idag, så jag ser fram med tillförsikt på resten av veckan.